Jag säger god morgon till Anders Varveus som var med och arrangerade och Fred Eriksson som är chef för ungdomsjouren. Anders, du kallar det som skedde i natten till söndagen ett övergrepp. Ja, det är ett övergrepp som torde sakna motstycke i svensk historia. Det som har hänt är ju att polisen stänger en lokal där ungefär 700 fredligt dansande människor har trevligt. Alltså man ingriper inte mot något påstått brott bara, utan man dödar, alltså stänger lokalen. Man har alltså upplöst en allmän sammankomst. Man har upplöst en grundlagsskyddad verksamhet. Men samtidigt, ni hade inget tillstånd att arrangera den här lokala dansen? Själva poängen är ju att allmänna sammankomster kräver inget tillstånd. Nej, men danstillställningar kräver möjligen tillstånd. Men saken är ju den att det som händer hos oss är att vi har olika typer av uppträdanden och konserter. Och det är inte ovanligt, tvärtom ganska normalt, att det på konserter förekommer olika typer av spontandans. Och för den skullen så är det inte tillståndspliktigt. Så det tog det vara alldeles klart att det är en icke-tillståndspliktig verksamhet. Okej, okay. Men faktum är att man grep 28 personer, 5 sitter fortfarande anhållna. Man hittade narkotika. Alltså det som är det tragiska i den här historien, det är ju att polisen har hela tiden gått ut och sagt att man hittat mycket narkotika. Eller att man har hittat narkotika, men man har inte definierat hur mycket. Och det är helt enkelt därför att man har hittat oerhört lite. I själva verket så har man hittat mycket, mycket mindre än man hade gjort på vilken annan nattklubb som helst. Fred Eriksson, är det en bild? Förlåt? Är det en bild du håller med om? Nej, det kan jag inte göra. Alltså, när det gäller rejvfester så är det naturligtvis en yttring av ungdomskultur. Och det är ingen som vill förbjuda det, tror jag. På sin tid så ville man förbjuda jazzen. Och jag håller med om att, jag menar, rave som ungdomsfenomen så att säga, det ska de få hålla på med. Dansa och lyssna på den här musiken. Men är det mer narkotika inblandat på ravefester än i andra sammanhang? Ja, det verkar så, ja. Och jag tycker att det är bra att det är dokumenterat nu. Och att det fanns narkotika på Docklands, det är liksom klart och tydligt. Du var med vid tillslaget, ska vi kanske säga. Jag var med vid tillslaget. Mm. Skulle du vilja beteckna de mängder som man hittade som mycket? Jag har inga uppgifter om hur stora mängder det fanns, men att det fanns narkotika där, det tycker jag räcker för att konstatera att den här verksamheten inte är bra. Vi skjutsade hem att på 3 15-åringar klockan 6:30 på morgonen från Docklands. Som var narkotikapåverkade? De var inte narkotikapåverkade, men det är alltså en väldigt stor riskmiljö för sådana unga personer att vistas i. Har ni träffat på ungdomar som har tagit narkotika på Docklands? Ja, det har vi. I helgen eller tidigare? Det har vi gjort tidigare. Vi har haft socialsekreterare som har varit inne där. Mm. Vid olika tillfällen. Polisen har spanat och det har kommit in mycket uppgifter om att det har förekommit. Och man har sett uppenbart narkotikapåverkade ungdomar på det här stället. Ja. Anders, finns det så att säga, bland er som arrangerar en tillåtande attityd när det gäller olika narkotiska preparat? Mig veterligt så finns det ett enda ställe i hela Sverige, även kanske i hela Norden, som konsekvent visiterar alla som kommer in till oss. Dels i jakten på eventuella vapen, lyckligtvis har vi aldrig hittat någonting, och dels i jakten på droger. Så att vi gör ju verkligen mycket, mycket, mycket mer än vad något annat etablissemang gör för att komma åt det här. Men uppenbarligen så har de kunnat ta med sig droger i alla fall, trots visiteringen. Jag har liksom inga illusioner och jag hoppas inte någon annan heller har det. Alltså, det är klart som 17 av 700 människor så är det någon som kan ha lyckats få in någonting. Men poängen är att här har alltså polisen slagit till mot ett ställe där jag bestämt hävdar förekommer mindre droger än vad det gör på många nattklubbar. Man föreställer sig någon slags monster som fanns där inne som man måste slå till emot. Och man gjorde det på ett sätt som jag tycker är fullständigt oförsvarligt, och vi kommer sätta igång de rättsliga processerna idag för att få bukt med det här. Ni kommer stämma polisen. Tror ni att ni har några utsikter att vinna en sån process? Jag har varit med i några sådana här sammanhang tidigare. En av medarrangörerna här tilldömdes förra veckan ett skadestånd på 170 000 kronor från JK därför att polisen betedde sig på exakt det här sättet. Det var Göteborg. Mm. Vi kommer att driva den rättsliga processen och vi kommer att visa att man kan inte bete sig på det här svinaktiga sättet mot fredliga människor. Fred Eriksson, hur fortsätter ni från myndigheternas sida ert agerande mot Docklands?
Det vet jag inte riktigt idag. Alltså, det här är ju polisens sak att upptäcka de här narkotikabrotten och att gripa dem som misstänks för narkotikabrott. Vad som händer med Docklands i framtiden, det vet inte jag riktigt. Men jag hoppas att det blir så pass ordning på den här verksamheten så att det inte förekommer droger. Jag tycker det ska inte förekomma någon drog överhuvudtaget på ett sånt här ställe. Räknar ni med att kunna öppna igen, Anders? Ja, jag tycker det är jätteviktigt att säga att ingen av arrangörerna, ingen av dem som hjälper till ideellt i vår verksamhet och jobbar med oss, har blivit kvarhållna hos polisen. Så ingen av oss har gjort någonting som är brottsligt. Det är alldeles, det är jätteviktigt att klarlägga det. Vi kommer att fortsätta den här verksamheten. Vi har kontrakt till år 2012-31. Vi fortsätter på Docklands till dess. Samtidigt så kommer vi skaffa nya lokaler för att den här kulturen växer väldigt snabbt nu och vår familj blir större och större och större. Anders, kan du garantera att ni lyckas hålla drogerna borta? Nej, det vore fullständigt patetiskt att ens försöka garantera det. Det går inte att garantera det. Det enda jag kan garantera är att de människorna som är hos oss, det är lyckliga, glada människor som inte är våldsamma utan som beter sig på ett anständigt sätt mot varandra. Okej, Anders Varvius och Fred Eriksson, tack för att ni kom hit.